Nej, men morsa och farsa, de hade ju vinterbröllopet. Det är jättefint. Och det är du sugen på? Vinterbröllop? Nej, men gifte mig överlag, alltså, absolut. Det är väl superfint att kunna dela en sån upplevelse ihop med någon man tycker om. Oh ja. När ska vi göra det? Jag vet inte. Vi får fundera på det. Är det giftermål innan barn, eller? Ja, precis. Ja. Nej, men det vet man aldrig. I found a love. Nej, men det är klart. Skulle ju kunna tänka mig att gifta mig i framtiden. Man vet när man kommer till hennes famn så händer det någonting. Man bara vill stanna kvar där för alltid. Nej, men det känns jävligt bra. Och jag svävar nog på moln emellanåt. Så det är när jag ska landa, tänker jag.